Då välkomnar vi VD för Flowscape Technology, Peter Reigo, till den här intervjun. Tackar. Jag tänkte vi kan prata lite om den här muterade varianten nu som har dykt upp kring covid. Nu är det ju inte fastställt om den är farligare, smittsammare och så vidare än andra. Men hur er verksamhet, hur redo är den så att säga för att det kommer bli eller kan bli nya lockdowns runt om i världen? Ja, men det är lite business as usual, för det känns inte som, vissa marknader har inte ens kommit ur lockdown. Så att egentligen som det här händer att det blir lockdown igen, så kommer vi fortsätta som vi har gjort under hela 2021 och stora delar av 2020 också. Så att för oss känns det inte så dramatiskt, utan det är bara att det kommer fördröja den tidpunkten när vi ser att hela marknaden skalar upp och öppnar upp igen då. Och om vi tittar på tredje kvartalet här 2021, hur skulle du vilja sammanfatta kvartalet? Nej, men omsättningen var ungefär likvärdig med föregående, eller likvärdig med samma kvartal under föregående år. Men då ska man komma ihåg att de årliga intäkterna är betydligt större det här kvartalet än det var föregående år då. Sen har vi håller precis i linje med vår strategi, så är vi försiktiga med att ta på stora investeringar, så att kostnadsmängden är likvärdig, vilket har gjort att kassan fortsätter ligga runt 10 miljoner även efter det här kvartalet. Så att vi har kontroll över kassa och kostnaderna. Och om vi tittar på de återkommande intäkterna, hur ser det ut där? Hur stor andel av totalen är återkommande? Andelen vet jag inte riktigt, men de återkommande intäkterna i slutet på kvartalet var ungefär 16 miljoner alltså på årsbasis. Och om man tittar ökningen under hela året, så är det 30% ökning om du jämför från liksom starten på året till i september. Och vår prognos är att vi kommer hamna kanske runt 40% ökning på helår på de återkommande intäkterna. Churnen tidigare år har varit ungefär runt lite under 5%. I år har det varit lite högre. Vi har sett det som det är nog en pandemieffekt. Vi ser inte att det är någonting som kommer komma under nästa år också då. Men det vi är väldigt stolta över, det är vår förmåga att dra in nya affärer med återkommande intäkter. Så att om man tittar på helår, så kommer vi ungefär hamna med 8 miljoner ökning på återkommande intäkter. Och i rapporten så skriver ni att ni tappade en viktig kund under kvartalet, men att nya kunder har så att säga kompenserat, så att omsättningen har egentligen varit oförändrat på kvartalsbasis. De här nya kunderna som ni har tagit in, har de potential att, så att säga, bli lika stora som den stora kunden ni tappade? Ja, vårt fokus har ju varit sedan ungefär 2 år tillbaka att satsa lite mer på medelstora och lite mindre bolag. Så att vi ska få hög volym av bolag och affärer i den nischen, så att säga. Sen har vi under året fått in ett antal lite större bolag också, som har stor potential att ersätta den här lite större kunden som vi förlorade också. Så att ja, vi har några stora i portföljen som har kommit in under året som kan skala globalt också. Och tittar vi på kassaflödet för kvartalet, så var det negativt. Skulle du kunna utveckla vad det negativa kassaflödet berodde på? Kassaflöde är lite svårt, eftersom man stämmer av det en specifik tidpunkt, en specifik dag. Så att just den dagen, sista september, så var det ganska många fakturer som hade förfallit och var obetalda från en specifik större kund. Och det berodde på att de har lagt om sina finansiella rutiner. Så att det låg faktiskt 1,5 miljon i obetalda fakturer där som hade förfallit. Men nu de betalade, så att hade de varit betalda i tid, så hade kassaflödet på helår fortfarande varit positivt. Så att jag tycker man ska betrakta det som att det kassaflödet på helår är fortfarande positivt. Och det är det vi räknar med att vi ska sluta året med också då. Om vi tittar på er internationella strategi, för jag vet att ni satsar ju så att säga utanför Sveriges gränser. Skulle du kunna utveckla lite hur det går för den och hur tankarna går där? Ja, nej, men den är vi väldigt nöjda med. Vi satte ju en säljare i England i början på kvartal 2 förra året. Vi satte en säljare i USA i början på kvartal 4 förra året. Så att det är inte så jättelång tid, men när de startade så hade vardag säljare ungefär 5 installationer på den marknaden, respektive marknad. Idag ligger båda säljarna ungefär runt 50 installationer. Så att på 18 respektive 12 månader så har de liksom gått från 5 till 50. Vilket vi tycker är det är vi väldigt nöjda med.
Och det visar också på att produkten är väldigt konkurrenskraftig ute i de marknaderna och även andra delar av världen. Och vi har också hittat en modell för att kunna skala produkten och försäljningen. Hur mycket av diskussionen som sker hos bolagen är ni så att säga delaktig i? Och då tänker jag på det här med kontorsplatser. Mm. För många vänner till mig, liksom där har bolagen skalat ner eller kommer skala ner så att man kanske har täckning för 50-60% av de anställda. Mm. De har en kontorsplats, resten har det inte. Hur delaktig är ni i de tankegångarna hos bolagen? Ja, men det är ofta då de ringer oss när de sitter och funderar på att skala ner. Och många bolag skalar faktiskt ner mer än 60%, utan det ligger under 50% många bolag också. Då. Och det kommer ju av att även innan pandemin så var inte alla kontorsplatser fyllda jämt. Och nu när folk förväntas jobba 50% hemifrån så är det ju självklart att det blir mycket färre kontorsplatser. Så att vi är väldigt delaktiga. Mängden individuella kontorsplatser kommer minska, tror vi, efter pandemin. Och det där tror vi är positivt för den här branschen, för att det kommer driva behovet av digitala lösningar. Och man kommer behöva boka arbetsplatser för att kunna ha en arbetsplats när man väl kommer in på kontoret. Och även så måste man ju se till att det är ingen mening att komma in till kontoret om ingen av dem du ska jobba med är på kontoret samtidigt. Så man måste ha vissa verktyg för att kunna planera veckan tillsammans också. Snart är det dags för 2022. Yep. Kan du redan nu dela med dig av så att säga, vilka planer ni har för året? Ja, men vi har stora planer. Nu får vi se lite hur det sker med lockdowner och så vidare. Men jag tror inte de blir jättelångvariga. Men så fort vi ser att det börjar öppna upp igen. Då är planen att vi ska utöka i USA. Vi ska öppna ett kontor till där. Utöka med fler marknadsföringsresurser i USA. Vi planerar att öka kontoret i Sverige för att täcka Norden. Men vi planerar också öppna ett kontor i Norge och öppna ett kontor i Tyskland. Så att tillsammans så kommer det vara ungefär en dubblering av säljstyrkan under nästa år, är det som är planen. Och är det någonting som organisationen kommer behöva fokusera, eller som du tycker att organisationen ska fokusera extra på under 2022, så som det ser ut just nu? Ja, jag tycker att det viktigaste för oss, det är ju att fokusera på att få upp de där årliga återkommande intäkterna. Vi har varit väldigt framgångsrika att få upp dem det här året. 40% tror vi att det landar på. Vi måste ha ännu högre mål för nästa år så att de går upp ännu mera. Och det tror jag vi gör med den här större säljorganisationen. Fler säljare som kan vara ute och bearbeta marknaden. Men då är ju också fokus på att få in de här säljarna och snabbt få dem att börja leverera affärer. Så att skala säljstyrkan, men också ha fokus på att få upp de där återkommande intäkterna är fokus under nästa år. Kanon. Då tackar jag för att du tog dig tid. Ja, tack så mycket. Tack så mycket.